78-årige Leif G.W. Persson är mycket speciell. Han är nämligen folkkär och kriminolog på samma gång. Den hyllade författaren och tv-personligheten har gjort gästspel i tv-rutan, ända sedan åtminstone 1980-talet, då han gav en numera klassisk intervju i SVT:s Måndagsbörsen med Jonas Hallberg. Sedan dess har han bland annat hunnit avverka 12 år som expert i Kraft av kriminolog i TV3:s Efterlyst. Har även 13 säsonger tillsammans med Camilla Kvarthoft i SVT:s Veckans brott. Men sedan år 2018 har GW varit knuten till TV4. Under dessa år har han varit en självklar profil för kanalen och synts i egna program som GW:s mord, Brottsjournalen och Leif GW om. Framförallt är han givetvis återkommande gäst i Nyhetsmorgons TV-studio. GW brukar gästa programmet ett par gånger i veckan, vilket förstås är mycket uppskattat av tittarna. För ingen är ju som GW. Professorn ger, på sitt eget finurliga och underfandiga sätt, sina kommentarer om dagsaktuella kriminella händelser, men även långa och intressanta utläggningar om historiska fall. På senare tid har TV4 dock aviserat att flera programsatsningar antingen läggs på is eller till och med skrotas. Exempelvis snuvas de uppemot miljontalet tv-tittare som brukar följa Let's Dance på dansunderhållningen nästa år. Detta sedan kanalen beslutat att pausa programmet under 2024. Samtidigt har också besked kommit om att underhållningssatsningen, Talang, och även barnprogrammet, Wild Kids, får lämna tablån. Men att TV4:s bantning av programverksamheten skulle påverka Leif GW Persson, ja det tror han inte. På frågan från Svensk Damtidning om han är orolig över att också drabbas av kanalens nedskärningar, blir svaret: hahaha, det vet jag faktiskt inte. Den frågan ska nog ställas till TV4. Jag vet att jag är den på fyran som har högst tittarsiffror. Visst, vill de spara in rejält så, säger han till Svensk Damtidning. GW har valt att fortsätta arbeta trots att han sedan länge passerat pensionsåldern. Jag har inte en susning om vad som händer, men jag är 78 bast och det kommer inte som något dråpslag i så fall, säger Leif GW Persson. Istället har han en egen teori om vad det är som till slut skulle kunna stoppa honom från medverkan i tv-kanalen. Jag får för mig att de tänker behålla mig tills jag blir helt jävla obegriplig. Då åker jag ut naturligtvis, och det på goda grunder, säger han.